Det var inte igår vi fick se ditt lag vinna en hemmamatch Peter? Nej, det var ett tag Jag vet inte när det var faktiskt. Men, ja, du har ju sett de sista här du också. Ibland pratar vi lite du jag tycker att vi, vi har gjort många bra saker men inte riktigt fått med oss vinsterna och därför är det klart att det är extra skönt idag när vi spelar bra och får med oss vinsten. Så att, eh, jag, är glad, jag är jätteglad för det. Det har ju sett ut så här i första perioderna som det gjorde idag. Återigen var det en jättebra första period och så har ni bara med er ett mål in. Vi får lära oss det där. Och det är därför jag pratade lite om den här mentala biten. Att vi kanske tycker ibland att vi kan göra både två och tre och till och med ibland fyra mål och så får man inte med sig det. Och, och så blir det något slumpmål emot en och sånt där. Och då, då, då kanske man går ner sig lite grann. Och det där har vi pratat mycket om de sista dagarna. Och, och det tycker vi hanterar på ett bättre sätt idag. Att vi har ett bättre fokus i varje byte. Vi fokuserar inte på vad som hände bytet innan. Vi försöker se framåt hela tiden. Och det märktes på bänken också tycker jag att det var. Det var liksom bra energi och bra fokus. Ja, för när tredje börjar och ni har två mål mer så sätter ni fart på grejerna direkt igen och så stänger ni ner matchen där på 10 sekunder. Ja, nej, men vi får men det är klart att det blir extra skönt med de två snabba målen där men det var fina mål tycker jag, välförtjänta och då kanske vi får det där lite retroaktivt det vi inte fick i första men, men, och sen tycker jag vi stänger ner det ganska, det blir lite plottrigt på slutet några gånger där men det, det kan man väl kanske ta. men, men eh, eh, vi, vi spelar bra tycker jag. En grej som vi behöver stöka av som jämför med Skellefteåmatchen är ju faktiskt att ni har en offside som... Han washar ju av den, offsiden här, sen ändrar de sig i efterhand vilket man inte fick lov att göra mot Skellefteå. Hur ser du på det? Jag visste inte att de hade infört domare-challenge. <laughs> nej, ja, nej men det, alla säger ju att det är offside igen och det är klart att det blir... Vi känner ju igen den situationen för bara ett par dagar sedan och eh, jag visste inte att det kunde gå till så här. Och, och. Men alltså på någonstans så skapas det ändå lite rättvisa, för det är faktiskt offside och alla ser det. Det gjorde det inte för oss förra matchen. Sen eh, visste inte jag om, om den regeln fanns eller inte, ska jag vilja erkänna. Du säger ju också att han washar av den först. Ja, vi skriker ju på bänken för hela arenan säger att det är men, men eh, Skönt för domarna då igen att det blir rättvisa och att, att eh, vi kunde spela vidare och, och vinna. 5-0 till slut, är stora siffror men också väl ja, välförtjänt. Det ja, jag vet inte, 5-0 eller, men, men det är en välförtjänt seger i alla fall tycker jag. Vi, vi, vi är nöjda, jag tycker att alla, alla spelare är påkopplade och går. Vid alla fyra kedjor tycker jag liksom kopplar på och ser, ser ganska bra ut. Backarna, kul för Ekberg och de här nya att komma in och Niklas Harr tycker jag får några riktigt bra byten. Åger kliver fram och gör någon räddning där i andra perioden där och liksom stänger butiken på något sätt. Annars alltså har han är ganska lugnt men det är viktigt att vi får det där med oss, de här extra grejerna. Det är ju lätt att ropa alldeles för mycket, men Ekberg alltså, han såg ju väldigt färdig ut. <laughs> ja, han såg bra ut, och var kul att han vårdade puck och spelade lugnt och tryggt och har kommit in i eh, både snabbt och, och på ett bra sätt och jag tycker jag gjorde en jättebra match, det var jättekul att se. Uh, Ni testade ju Andemilli som center igen och då blev det blev väl ett positivt genomslag på det där efter att han har gått lite ytter här på sista tiden? Ja, men den kedjan tyckte jag var bra. De skapar ju otroligt mycket och, och spelar bra och han vill ju spela center men det är klart att det är lite annorlunda för honom att komma från hans bakgrund och hit. och, och I Sverige har centrarna oftast kanske ett lite annat spel i sig. Men ehm, det känns som att han har jobbat hårt på det och lyssnat och det har varit en del videoklipp och så vidare. Men, men det, är en, det är en härlig kille att jobba med, han vill ju bli bättre och jag tycker att han har tagit, tagit kliv här sista månaden och, och stärkt upp sin defensiv. Och då, det ser vi också, då blir hans offensiv ännu bättre. Och Alvarez att vara med lite i protokollet, det kändes som det behövde han? Ja, det är väl den typen av spelare som behöver göra något poäng ibland. Men jag tyckte att han hade bra fart på rören och använde sin, sin storlek och, och skapade också ytor och, och var jobbigt att möta idag. Ni vinner ju med 5-0, men ska vi gnälla lite så är ju powerplay-spelet inte så bra, eller är Frölunds boxplay bra? Ja, men jag tyckte ändå att vi skapade ganska bra målchanser. Det, det var väl att vi inte fick, fick in den riktigt. men eh, En sån här dag kan vi väl ta det då när vi inte behövde det, men eh, på tid behöver vi sätta målchanserna där också.